Och varmt välkomna till Sankta Katarina Stiftelsen, ett forum för tvärtänkande, tvärlyssnande samtal över åsiktsgränserna i livs- och samhällsfrågor. Jag som säger det är Michael Bjerkhagen och är direktor för Sankta Katarina Stiftelsen. Och jag har också min medarbetare, programsekreteraren, teologie doktor Jan-Olof Fors. Välkomna till kvällens samtalskväll. Jag vill puffa redan nu för att det går att köpa böckerna efter samtalskvällen. Dels Susanne Vigårds Yngvessons Frihet till samvete för 49 kronor. Och Eli Gönders Religionen i demokratin. Ett politiskt dilemmas återkomst för 200 kronor. Så att den möjligheten finns alltså efter samtalskvällen. Publiken får som vanligt möjlighet att ställa frågor genom att skriva ner sin fråga. Och det ligger anteckningsmaterial på era stolar. Texta. Och skriv gärna kort. Var och en har rätt till tankefrihet, samvetsfrihet och religionsfrihet. Det slås fast i Europakonventionen i dess 9:e artikel. Och Europakonventionen är bindande svensk lag sedan 1995. Men hur ska samvetsfriheten, friheten till samvete, tolkas och förstås? Var ska gränsen dras mellan individers rätt att utöva sin frihet och andras rätt att slippa påverkas av dem? Hur stor roll ska den enskildes religion och moral få spela i olika yrken? Är det till exempel rätt av en barnmorska att vägra utföra abort om detta strider mot dennas samvete? På vilka andra arbetsplatser än inom vården blir samvetsfrihetsfrågorna tydliga och aktuella? Skiljer sig Sverige i synen på samvetsfrihet i arbetslivet från andra europeiska länder? Kommer samvetskonflikterna i samhället i framtiden att öka? Och i så fall inom vilka områden? Detta ska vi tala om och kanske en hel del annat i kvällens samtal under rubriken Samvetsfrihet. För vem och varför? Och vi säger varmt välkommen till dig, Susanne Vigårds Yngvesson, docent i etik, universitetslektor på Stockholms teologiska högskola. Och till dig, Eli Gönder, filosofidoktor i institutionen för etnologi, religionshistoria och genus på Stockholms universitet. Och du är också senior fellow inom Timbro. Och till dig, Christer Sturmark, ordförande för Humanisterna, författare, förläggare med mera, med mera. Och varmt välkomna till er än en gång i publiken. Vi hälsar våra inledare med en varm applåd. Varsågod, Susanne Vigårds Yngvesson. Vad sa du? Eli vill ha vatten innan vi börjar. Och jag har tillräckligt gott samvete så jag måste liksom hälla upp här nu. Till den stackars människan. Krista? Nej, jag har redan vatten. Tack. Går det att få ström i de här? Låt mig först bara börja med att säga att jag tycker den här diskussionen om samvete är så värdefull. Det var ju, och det är inte så konstigt eftersom jag har skrivit en bok om det. Det har gett en energi att fundera kring det där med samvetet. Det är ju en ganska abstrakt sak egentligen. Ganska undflyende. Om man jämför till exempel med andra rättigheter som rätten till bostad, rätten till arbete, yttrandefrihet, andra typer av rättigheter som ju är mer konkreta än just samvetsfriheten. För på något plan kan vi säga att ja, vi har ju ett samvete skulle vi säga om vi
kände efter någonstans så bär vi alla på ett samvete. Men när vi ska liksom börja definiera vad det är för någonting så flyr det liksom undan. Det är väldigt svårfångat. Vad menar vi egentligen när vi talar med ett samvete, om ett samvete? Och då, när frågor om samvetsfrihet och samvete kommer upp så handlar det ofta om att någonting har hänt eller någonting utmanar oss så att vårt samvete väcks. Alltså det kan handla om en moralisk handling vi står inför där vi måste välja mellan det ena och det andra. Eller att jag känner mig inträngd i ett hörn av blir påtvingad att göra någonting som jag inte tycker mig kunna vilja göra därför att det går emot en slags övertygelse. Så samvete är någonting som sitter väldigt djupt i oss och som kan röra åsikter och övertygelser som definierar oss som personer, vem jag är som människa. Och vi då bär på de här övertygelserna som blir så djupt integrerade med mig själv så att jag inte kan ge avkall på de där övertygelserna utan att jag mår dåligt på något sätt eller känner mig påtvingad eller inlåst i ett hörn. Så samvete, det är någonting djupt integrerat i oss som personer och därför så är den rättigheten skyddsvärd. Och i grunden ser jag det som ett det låter väldigt högtidligt nu när jag ska säga det, men det är en samhällsbärande princip, en samhällsbärande rättighet. Om vi tänker oss ett samhälle där ingen hade något samvete, hur skulle det se ut? Det skulle vara som en totalitär stat där ingen hade möjlighet att tänka fritt. Som George Orwells roman 1984 där vi var liksom ständigt påverkade av massornas opinion och där liksom hade uppfunnit någon slags teknologi som kunde avläsa våra tankar och vi blir liksom så här elchocksbehandlade om vi tänkte fel och såna saker. Alltså en sån samhälle är ju nästan omänskligt att tänka sig. Samvete är i grunden ett friskhetstecken att vi agerar moraliskt och olika handlingar och olika situationer vi sätts inför. Och jag tror också det är viktigt som efter andra världskriget när en bunt människor då satte sig ner för att förhandla fram den allmänna deklarationen om mänskliga rättigheter. Och när man formulerade de här principerna i artiklarna, de politiska rättigheterna, då var samvetsfrihet en utav de politiska rättigheterna som man förhandlade fram som en viktig princip för att någonstans i alla handlingar som vi gör i de situationer vi hamnar i så står vi står ju enskilda ansvariga inför de situationer där vi agerar. Och det gör vi ju också i arbetslivet. Vi gör det i allmänhet när vi möter människor ute på gatan, när vi är hemma med våra familjer eller när vi är i våra arbeten. Och här, det är ju här liksom det då uppstår någon slags konfliktyta kan man ju säga. För om alla vi har olika övertygelser av olika slag, men alla tycker inte likadant. Och det är ju då lite jobbigt för att då blir det liksom konflikter. För oftast kan vi tycka att just mina principer är ju de rätta. Och det är ju det liksom innebörden av en övertygelse. Om vi inte trodde att vi hade rätt så skulle vi inte ha den övertygelsen, så skulle vi byta. Men hur långt får man då liksom driva de där övertygelserna man har? I arbetslivet så blir ju det lite särskilt problematiskt eftersom vi då också har ett kontrakt eller vi har vissa arbetsuppgifter vi ska uppfylla och som vi har lovat att uppfylla. Vi skriver ett kontrakt med arbetsgivaren. Det här är det som gäller i det här yrket. Så att det är ju mer begränsat än våra friheter i det offentliga som medborgare så att säga. Så är ju arbetslivet mer begränsat. Och det är ju det jag har tittat på då i den här boken Frihet i samvete. Dels liksom några filosofiska utgångspunkter och sen de här förhandlingarna då inför den allmänna deklarationen, vad var som sades där. Så det finns ju också en människosyn i grunden här om vad man menar med
den individuella friheten och hur långt vi får driva den. Och sen har jag tittat på olika yrkesgrupper där då barnmorskor har fått bli ett särskilt kapitel. Därför att det var den debatten som seglade upp liksom och blev en jättestor konflikt för ungefär 2 år sedan. Och det blev väldigt polariserad den där diskussionen. Och den knöts också intimt ihop med aborträtten. Och jag blev nyfiken på vad den där diskussionen egentligen handlade om utöver det som var uppenbart synligt, så att säga, själva konflikten. Men varför väcker den här frågan såna reaktioner, så starka reaktioner i Sverige? Och hur förhåller sig Sverige och svensk debatt i den frågan om samvetsfrihet för, och samvetsklausuler för vårdpersonal i förhållande till andra europeiska länder? Så det var liksom en ingång här. Och jag kan tänka mig att mina båda herrar här vid sidan om kommer att komma in kanske på den frågan senare. Så jag fördjupar inte den just nu, men vi återkommer till den. Och sen har jag tittat på lite andra yrkesgrupper också. Poliser, journalister, präster i Svenska kyrkan, militärer. Vad är det, hur drar man gränsdragningar egentligen i arbetslivet kring samvetsfrihetsfrågor? Är det så att vi i Sverige har ett sammanhang, en kultur där vi tolkar de här frågorna på ett särskilt sätt? Jag kan säga att i den europeiska debatten så är ju begreppet samvete mycket mer levande än i Sverige. Här är vi ganska ovana vid generellt sett. Det kan ju finnas individuella undantag, men generellt sett ovana vid att hantera det här ordet samvete. Automatiskt, det är nästan som reflexmässigt, så kopplar vi genast ihop det med religion. Och religion är någonting konstigt. Och så inte bara då religion i någon slags kristen och svenskkyrklig bemärkelse, för den är vi ju vana vid, men alla de där konstiga religionerna som nu kommer till Sverige, vad är det för bizarra saker, hur mycket undantag och vad har de för konstiga sedvänjer som inte vi är vana vid, ska de inte bli svenska och så vidare. Så är det hela den här debatten om samvetsfrihetsfrågor och gränsdragningar kring det handlar ju också om Sverige som land, i ett land som förändras och där vi har värderingsfrågor som kommer bli allt mer aktuella, inte minst i arbetslivet, framförallt i arbetslivet kanske till och med, där vi kommer att hantera olika värderingskonflikter. Och då behöver vi ju så att säga öva oss i att fundera kring samvetsfrihetsfrågor och gränser för hur vi kan liksom vad som är då primära eller sekundära uppgifter i ett arbetsliv. Vad är nödvändigt att leverera inom vården till exempel, eller inom polisen eller journalistiken? Hur hanterar vi det? Kan vi se med en viss flexibilitet på vissa typer av undantag i arbetslivet? Eller hur ska vi liksom agera i de här frågorna? Jag tror jag stannar där. Det var lite så här övergripande introduktion. Ja. Tack Susanne. Vi ska alldeles strax släppa in Eli. Jag vill bara ställa en fråga till dig. Finns det någon common sense definition på begreppet samvetsfrihet? Och vi svarar nej. Vilken är din definition av begreppet? En identitetsbärande övertygelse. Identitetsbärande övertygelse. Mm. Det är mer än en åsikt, så att säga, starkare än en åsikt. Tack Eli. Jag tror sådär, jag ska hålla i den. Jag tror att jag vill börja det jag har att säga med en mening som jag skrev i förordet, eftersom jag tycker att det är en bra ingång till själva problematiken. Jag skriver där att samvetsfrihet är ett problem endast i system där ändamål helgar medel och individuella egenheter stör de anonyma massornas rörelse mot det yttersta målet. Det finns ju ett problem mellan frihet och ordning. Frihet och ordning korresponderar inte alltid väl med varandra. Frihet kan leda till oordning.
för mycket ordning begränsar friheten. Ur mitt perspektiv så är övertygelsefrihet, som det också kallas, och samvetsfrihet inte i första hand en religiös fråga. Jag tror att ur ett, så att säga, sekulärt, liberalt perspektiv, det är viktigt att lyfta fram att samvetet är kopplat till varje människas integritet. Precis som Susanne säger, det är en del av vår identitet. Det gör ju också i och för sig att samvetet förändras. Det som anses kunna leda till dåligt samvete eller gott samvete idag kanske såg helt annorlunda ut för 100 eller 200 år sedan. Samvete är inte sällan kopplat till de normer som finns i samhället. Men det tar tid för samvetet också att förändras. Och en del frågor när det gäller samvete har vi tydligen i oss. Jag minns mycket väl att det uppstod en debatt när en barnpsykolog i Sverige i en tv-soffa påpekade att det inte var bra att lämna ifrån sig små barn från 0 till 2 år till lekis, därför det kunde leda till anknytningsproblem. Och det här påståendet, det ledde till ett ramaskri av flera kvinnor som tyckte att det här var det värsta som hade sagts. Därför ska de nu behöva gå omkring och ha dåligt samvete för att de lämnar ifrån sig sina barn. Och då skrev just Johan Akelius en krönika i Aftonbladet att det där var inte så mycket att oroa sig över. Det var väldigt bra att de hade dåligt samvete, därför det var bara psykopater som var utan samvete. Men det intressanta i det här fallet var reaktionen. Att lämna ifrån sig ett barn eller att få det markerat för sig ledde till dåligt samvete. Det vill säga, förutom normer och förutom hur samhällen förändras och så finns det nog någonting inom oss som väcker vårt dåliga samvete i olika sammanhang. Jag tror att Sverige är alldeles extra känsligt på den här frågan också, därför att vi har vant oss vid ett ganska kliniskt samhälle. Det vill säga, de frågor som ofta provocerar vårt samhälle, familj, nära och kära, liv och död, åldrandet, allt sånt har på något sätt flyttats över på myndigheterna. Vi har inte behövt tänka på det. Folkhemsidealet var ju ändå att varje individ skulle kunna, så att säga, förverkliga sig själv utan begränsningar. Så allt sånt som eventuellt skulle kunna begränsa en människa som religiös tillhörighet, släkt, familj, barn, man, föräldrar, allt sånt som kunde anses vara besvärande, det skulle myndigheterna ta hand om. Och så skaffade man ålderdomshem och så skaffade man barnhem och lekis, och i princip så kunde man från vaggan till graven leva under myndigheternas försorg. Och det ledde systematiskt till att samhället, eller Sverige i stort, kanske genomgick någon slags avvändningskur från att behöva befatta sig med de här frågorna som ändå är ganska centrala för vår existens. Hur relaterar vi till våra barn? Hur behandlar vi våra föräldrar, de äldre i samhället? Hur sköter vi alla de här frågorna som är ganska naturliga för oss och som inte nödvändigtvis är religiöst betingade, men som någonstans ligger nedladdat i oss på något vänster som gör att vi ändå reagerar på det. Så att de här frågorna plötsligt kommer upp om att oj, det är inte bra att lämna ifrån sig barnen. Det har funnits en politisk diskurs som har hjälpt oss att vänja oss vid det. Så blir den första reaktionen att oj, ska jag behöva ha dåligt samvete? Och att det dåliga samvetet då också skulle vara något dåligt. Vilket i sig är märkligt. Och jag tror att det, på grund av de här reaktionerna och på grund av den mångfald som vi upplever, där det finns människor som har olika föreställningar om vad som är rätt och fel och bra och dåligt, och vi samtidigt eftersträvar ett så fritt samhälle som möjligt, så blir det väldigt viktigt att föra diskussioner om vad som är rimligt i en människas anspråk på att vara fri och bejaka sitt jag, liksom det vi har inom oss. Därför det är också så att min frihet
kan innebära någon annans inskränkning. Och mitt samvete förbjuder mig att äta kött, så kan ju inte jag kräva att ha vegetariskt överallt, därför köttätarna måste också få ett utrymme. Mina anspråk på att mitt samvete säger mig att jag behöver göra det ena eller det andra kan mycket väl inskränka någon annans frihet. Varje individuell frihet kan innebära en inskränkning för någon annan. Och vi är dåliga på att hitta lösningar på det där, därför vi har inte behövt göra det. Vi har varit en konsensuskultur. Vi har levt i en svenskhet som har skött sig själv. Den har gått liksom på centrifugalkraft. Alla har druckit Gevalia, alla har haft sina fikapauser, alla tittade på Irlands hörna, läste Dagens Nyheter. När folk kom in på jobbet på måndagen så visste alla vad alla andra hade sett på tv. Det var liksom inga konstigheter. Alla levde mer eller mindre på samma sätt efter samma principer och ritualer. Fikapaus klockan 10, lunch klockan 12, middag hem så. Och sen så söndags kanske en familjemiddag på söndagen och så. Det skötte sig själv på något sätt. Utom Jehovas vittne och pingstvänner. Ja, precis. Men de var ju ändå sådana som betedde sig. Det var då, den tidens undantag. Ja, de var ju jättekonstiga. Katolik. Ja, precis. Ja, katoliker ska vi inte prata. Men det här ledde ju till då att den här gemenskapen eller andras frihet på, eventuellt på bekostnad av min frihet, den problematiken prövades aldrig. Det skötte som man tog emot lite judar och de fick sin lilla skola och man kunde klappa dem på huvudet lite grann och säga att sköt ni ert och så får ni vara i fred lite grann. Och så kom det in lite arbetskraftsinvandring som kunde få någon liten moské och så. Det var liksom ingenting som provocerade konsensuset. Men nu sker det hela tiden och människor gör anspråk på att de också har ett samvete som kanske inte ser likadant ut som vårt. Och då blir det plötsligt svårt att se hur det ska kunna hanteras utan att det leder till att allting bara bryter ihop och blir ett kaos. Därför som jag sa inledningsvis, ordning och reda, det vet vi är bra. Individuell frihet kan leda till raka motsatsen. Och där tror jag att vi har en jättekonflikt som skapar enorma rädslor just när det kommer till frihet i samvete och även andra uttryck. Jag tror att jag stannar där. Tack Eli. Delar du Susannes definition på begreppet samvetsfrihet? Jag har inget alternativ, annars så får jag höra det för all framtid att jag har fel. Så att jag, klart jag delar det. Tack, Christer Sturmark. Tack. Ja, när jag lyssnade på er så formulerade jag 4 punkter som jag skulle vilja reflektera kring lite grann och problematisera kring lite grann. Det första är att jag kan tycka att själva begreppet samvetsfrihet är lite problematiskt, framförallt därför att det finns liksom en slags vardagsspråklig konnotation kopplat till begreppet samvete. Alltså att den som åberopar sin samvetsfrihet i någon fråga har ett samvete, till skillnad från den som då inte gör samma val, är då utan samvete. Alltså det finns någon slags värdering i det där som är lite problematisk. Jag funderar på om man möjligen skulle döpa om det här begreppet till övertygelsefrihet eller någonting sånt som skulle vara lite mer neutralt. Och som ju ändå behåller din viktiga poäng att det här är inte bara en åsikt vad som helst, utan det är någonting som är identitetsskapande, vilket ju är en övertygelse kan vara. Jag vet inte, det är bara en tanke jag har, att begreppet samvetsfrihet kanske inte är så himla lämpligt. Men nu är det kallas. Det var i alla fall en reflektion jag gjorde som jag gärna vill höra vad ni tänker kring. Det andra är att jag tycker att man ofta i debatten kring samvetsfrihet har svårt att skilja på två olika saker. För mig i alla fall är det ganska självklart att en människa ska ha rätt att, så att säga, vägra göra någonting som står i strid mot den egna övertygelsen. Nästan vad som helst ska man kunna vägra att göra om det står i strid med sin egen övertygelse. Men det är därmed inte sagt att det är självklart att man ska ha rätt att kräva att det alltid är utan konsekvenser, det val man gör. Alltså, jag ska ha rätt att vägra göra någonting, men jag måste också vara beredd, kanske vara beredd att betala något slags pris för det. Det kanske måste kosta någonting att följa övertygelsen. Och det är ju där som jag tycker debatten hamnar lite snett. Därför att ofta handlar de här konfliktytorna om att någon person
kanske i en viss yrkesroll vill ha rätt att vägra göra någonting men inte ska riskera att bli av med jobbet, eller kanske den arbetslöse som tackar nej till ett jobb på grund av sin övertygelse ska inte riskera att bli av med sin A-kassa. Det är ju så att om man går på arbetslöshetsstöd så får man inte tacka nej till jobb hur som helst, för då blir man av med sin A-kassa. Men om jag då säger så här, ja men jag tackar nej till det här jobbet på grund av mitt samvete, ja då ska jag ha rätt att fortsätta ha A-kassa. Där finns det ett problem. Alltså självklart ska man ha rätt att tacka nej eller säga nej, men man har inte alltid rätt att kräva att det är utan konsekvenser. Och det skulle jag vilja diskutera lite grann också då ikväll. Den tredje punkten är att jag har en känsla av, och det här är mer, det här, jag vill mer testa det här på er, det är ett tankeexperiment, men jag har en känsla av att samhället i praktiken förhåller sig ganska inkonsekvent till människors olika, ja, om jag accepterar och kallar det samvetsfrihet för diskussionens skull, människors olika så att säga, åberopande av samvetsfrihet. Jag tänkte på, låt oss göra tre enkla tankeexperiment, varav åtminstone ett har inträffat i Sverige flera gånger. Det är ju, vi har den unga arbetssökande muslimska mannen som vägrar skaka hand med kvinnor, får inte praktikplatsen och får då sen ett skadestånd och så vidare. Så har det varit i några fall. Om vi tänker oss, och de här har inte hänt utan det här är hypotetiskt, en man som har vuxit upp i den holländska reformerta kristna kyrkan i Sydafrika under 60- och 70-talet. En kyrka som ju väldigt kraftigt argumenterade för apartheid med teologiska bibliska argument. Den här personen bor nu i Sverige, söker jobb och säger att ja, av principskäl så skakar jag inte hand med svarta, men jag är trevlig och duktig på det här jobbet och så vidare. Jag tror inte att samhället skulle betala ut skadestånd till den personen om han eller hon inte fick ett jobb. Eller låt oss säga att det finns någon väldigt konservativ pingstvän som säger att jag skakar i princip inte hand med homosexuella för de är syndare. Jag tror inte heller att samhället skulle behandla den personen på samma sätt som den unge muslimen som inte skakar hand med kvinnor. Och i detta finns det, tycker jag, faktiskt en slags omvänd rasism. Därför att ta den här pingstvännen som vägrar skaka hand med homosexuella. Det är hypotetiskt, notera att det är det. Samhället tror jag skulle bemöta den personen som en jämlike och säga och framföra kritik mot den attityden. Och säga att där är, vi accepterar inte det, den attityden till homosexuella. Medan den unga muslimen klappar man på huvudet och säger du kan tyvärr inte rå för att du inte kan skaka hand med kvinnor, så att det måste vi förstå. Alltså det är en ganska nedvärderande syn på den muslimske mannen i det fallet jämfört med den med de här två andra exemplen som jag just gav. Det är det tredje problemet, alltså en slags inkonsekvens i samhällets attityd till de här agerandena. Och vad var då? Just, jag ska säga en sak till om det som är ganska talande. Jag tog det här exemplet en gång i en paneldiskussion där det satt en ledande moderat politiker i panelen. Jag ska inte nämna några namn. Och han tyckte då absolut inte att man skulle behandla muslimen som vägrar skaka hand med kvinnor på samma sätt som pingstvännen som vägrar skaka hand med homosexuella. Han tyckte det var helt korrekt att ge skadestånd till muslimen men inte skadestånd till den pingstvännen. Och jag frågade honom varför. Och han sa, ja men det är väl självklart, det är oförskämt att inte skaka hand med homosexuella. Men det är ju inte oförskämt att inte skaka hand med kvinnor, sa han. Det var faktiskt hans seriösa svar på den frågan. Ja, så det skulle jag vilja diskutera. Och det fjärde är egentligen bara gränsdragningsproblematiken. Helt enkelt, hur ska man dra gränserna? Vi kan ha den övertygade vegetarianen som har sökt jobb som kock i ett skolkök och efter att ha fått jobbet deklarerat att jag kommer inte laga någon mat som har kött eller fisk i sig, men jag åberopar min samvetsfrihet så ni har inte rätt att sparka mig från det här jobbet. Det är fyra problemområden, eller tre problemområden och ett namnproblem som jag vill diskutera. Det låter, Eli, lite grann som Christer är inne på det som du var inne på tidigare, gränsdragning mellan frihet och ordning. Absolut. Alltså jag håller ju med Christer om att det är rörigt just nu. Mm. Och jag tror att det delvis beror på den här svårigheten i att hantera situationen. Jag vill ändå
försöka resonera kring det för att kanske hitta någon form av princip kring det. Jag tror att naturligtvis är det så att en person måste ta konsekvensen av sitt aktiva val för att inte agera mot sitt samvete. Men om jag har förstått lagstiftningen rätt, eller uppmaningen eller rekommendationen, och nu är jag ute på hal is, men jag ska ändå göra ett försök, så är det en uppmaning att försöka tillgodose samvetsfriheten i så stor utsträckning som möjligt. Det vill säga, det är inte bara frågan om att arbetssökande ska ta konsekvenser, utan det är också en fråga om att arbetsgivaren ska försöka hitta en lösning. Jag tog det problemet när vi presenterade Susannes bok om vi tar en muslim som gärna vill komma undan och be lite grann då och då under arbetstiden och får ett nej, därför på den här arbetsplatsen ber vi inte. Då kan man ju tycka att det är ett märkligt sätt att diskutera för någon som lever i ett land där man kan fika sig under en hel arbetsdag. Alltså, Good point. Ja, och då menar jag att då har man, alltså, vi har fika klockan 10 och vi har fika det. Då kan man säga det att när vi fika får du gärna rulla ut din matta, det stör inte oss. Att man, det finns ett annat exempel. Finns det någon som säger nej till det? Eller är det hypotetiskt? Det är ju hypotetiskt som ett svar, men det finns någon som säger nej till något annat. Det var en kvinna som fick apropå det här med fläsk och arbetsförmedlingen. Det var en kvinna som av arbetsförmedlingen fick en kockkurs. Mm. Och den skulle hon göra. Och det här tycker jag är ett väldigt talande exempel. Och hon deklarerade för kursledaren att hon avsmakar inte fläsk. Mm. För hon är troende muslim. Och då fick hon inte fortsätta kursen. Och det är också, då har man, det blev rörigt. Därför, vad är enklare än att konstatera att de som är vegetarianer inte heller har smakat fläsk, och de som är vegetarianer har smakat till kött överhuvudtaget, och säga till den här kvinnan att du, det är helt okej. Okay. Men på ditt betyg kommer det stå att du kan allt utom fläsk. Så får du ta det betyget till olika restauranger och så får du se var du kan få jobb någonstans. Jag tror att en del av de här problemen, jag prövade under 3 veckor att inte skaka hand med någon för att se hur det skulle, vad det leder till. Och när folk sträckte fram handen och sa, jag skakar inte hand överhuvudtaget. Kvinnor och sådär, varför det? Så det är min sak. Så blev det inga reaktioner. För att Elegön, det är etablerad, jag bor i Sverige, jag är inte misstänkliggjord för att vara misogyn och ingen bryr sig. Japaner som går omkring och gör så här och det är ingen som hakar upp sig. Jag tror att det finns lite grann en uppfattning om att människor som kommer hit ska ta med 17 anpassa sig, va? Och en misstanke om att den som inte skakar hand har en konstig kvinnosyn, och då blir det plötsligt helt andra reaktioner på det. Där handskakningsdiskussionerna är ju ett himla larv egentligen. Om det inte är så att arbetsgivaren exempelvis säger att ja, våra försäljare förväntas alla skaka hand oavsett med vem det är. Och kan du inte göra det så kan du tyvärr inte få jobbet. Då får man nog söka ett annat jobb. Men jag tror att några av de här handskakningsreaktionerna och lite annat mer är ett uttryck för oro än något som är rationellt genomtänkt. Och jag tror att vi kommer få tyvärr flera sådana reaktioner som du pekar på, som är lite konstiga och inkonsekventa och sådär, tills vi någonstans hittar en lösning och börjar förstå vad det är vi håller på med. Susanne, vill du kommentera detta? Någonting du ser fundersam ut? Vi kan ta upp den här tråden igen som Elia var inne på. Håller du med om att det bör ske ett namnbyte från samvetsfrihet till övertygelse? Vad sa du, Christer? Övertygelse? Frihet. Det är båda begreppen används. Mm. Och jag skulle säga att det inte betyder samma sak. Jag förstår vad du är ute efter. Men jag tänker, så som jag förstår samvetsfrihet, så är det samvete är någonting som vi har, övertygelse kan vi byta. Man kan inte byta ut sitt samvete, för det är en betingelse i människan som vi har, en disposition, en förmåga, så att säga. Ungefär som man har förmågan att vad man nu ska säga, tänka. Så är det liksom en möjlighet man kan utveckla och använda sitt samvete.
Och en övertygelse är en konsekvens av samvetet. Så att man kan säga, jag kan komma fram till övertygelsen att jag som, för att ta ett exempel från Svenska kyrkan, och homosexuella, för att översätta ditt exempel som du tog. Om jag som präst i Svenska kyrkan är övertygad om att homosexuella inte bör få ingå äktenskap, så finns det i en samvetsklausul i Svenska kyrkan som ger mig väjningsrätt att inte viga homosexuella. Så att då kan man säga att den slutsatsen jag kommer fram till i min syn på homosexuella skulle då handla om, det är en konsekvens av att jag använder mitt samvete och kommer fram till den där övertygelsen. Och då har Svenska kyrkans kyrkomöte ansett att den övertygelsen då är skyddsvärd, så att det finns en väjningsrätt för de personer som anser det liksom. Christer. Bara en liten stickreplik för att testa en möjlig invändning mot detta. För du säger att en övertygelse kan man byta, men samvetet till liksom mer permanent. Nu tänker jag så här, ta till exempel abortfrågan då, eller barnmorskan som vägrar hjälpa till med aborter. Låt oss anta att hon har en övertygelse, alltså ett kognitivt försanthållande i någon mening, som är att det existerar en gud och att denna gud har nedlagt så att säga en människosjäl i befruktningsögonblicket. Av det följer också övertygelsen att abort är mord, så att säga. Va? Då förbjuder hennes samvete henne att medverka i aborter. Låt oss anta att hennes övertygelse förändras. Hon slutar tro att Gud existerar en dag. Blir icke-religiös från att ha varit religiös. Sånt förekommer ju, liksom åt andra hållet. Då förändras hennes samvete. Plötsligt tycker hon, eller plötsligt, men efter att ha reflekterat över detta så tycker hon att det är rimligt att acceptera abort upp till vecka 20, säger vi. Alltså kan även samvetet förändras. Nej, du blandar ihop begreppen. Okay. Enligt min definition, ja, okay, så menar jag att samvetet säger ingenting om åsikten i frågan, utan det är det som är övertygelsen. Samvetet är verktyget, så att säga, som man använder. Det är friheten att använda sitt samvete. Men vilken åsikt man kommer fram till eller övertygelse, det är konsekvensen av funktionen av att vi har ett samvete. Men om hon vägrar att medverka i aborter, barnmorskan, då är det ju egentligen då hennes åsikt som hindrar henne från det, ja, nämligen att det är mord. Så men övertygelse kan man ju byta. Men det är ju samvete man använder för att grunda sin övertygelse. Okay, ja, så tänker jag. Men jag kan säga då att jag har ju den, min filosofiska liksom syn på det handlar ju om att jag står närmare en naturrättslig syn på vad samvete är, och en naturrättslig människosyn som gör att jag definierar samvete på det viset. Skulle man ha mer materialistisk eller marxistisk orienterad människosyn, så skulle man kanske förneka att samvetet överhuvudtaget finns. Samvetet är en konsekvens av en viss kultur som vi lever i, eller det finns ingenting annat än övertygelse, så att säga. Så att man kan se lite, det beror på hur man liksom närmar sig frågan filosofiskt. Så. Men vad skulle jag säga? Jo, om jag får ta upp den här tråden igen med inkonsekvensen, så är ju det helt rätt. Det är ju helt sammelsurium av, av inkonsekvenser. Och man kan tycka liksom att man drar gränsdragningar lite hipp som happ, och det finns liksom ingen generell syn. Det tror jag dels har att göra med att dels den här, som jag sa i inledningen, att vi är fortfarande ganska ovana vid att hantera den här typen av frågor. Så som du säger, liksom, man går från ett ganska homogent samhälle till ett samhälle där plötsligt det dyker upp människor som säger, men det vill inte jag göra, det vill inte jag äta, och det vill inte jag på mig, och det är så och vill ha utrymme för detta, så att säga, en slags sedvänja av olika slag. Och sen får man en sån här chockverkan, men hur ska vi hantera alla de här olikheterna? Vi måste ju hålla samman allt det här liksom, som vi känner igen det. Mm. Eli, du var inne på det här med röran som har uppstått. Men du var inne på några lösningsfokuserade exempel där, när det gäller till exempel arbetsgivarens ansvar när det gäller anställningsförhållande. Att det finns ett icke-diskriminerande förhållningssätt oaktat religion eller vilken övertygelse man har, där man försöker lösa situationen. Kan du säga någonting mer om utveckla den tanken lite mer? Ja, alltså,
Det är väldigt svårt, för jag tror det är jättesvårt att hitta regler spontant. Så, alltså, om man tittar på USA så är religionsfriheten, alltså utgångspunkten där är att vi är en massa människor som har en massa olika åsikter, en massa olika idéer om 100 olika saker, så vi måste hitta en lösning här så att vi kan leva tillsammans. Så religionsfriheten blir allas rätt att utöva sin religion. I Sverige tolkar vi det som friheten att få slippa utöva religion, eller friheten att få slippa religion. Jag tror att den här synen som vi har med utgångspunkten i homogenitet leder till att man måste pröva nästan varje händelse för närvarande och se hur varje situation för sig går att lösa. Det kanske går att hjälpa en barnmorska som inte vill utföra abort i ett stort sjukhus där det finns massor av personal och där man kan säga som så att men då får du sköta det där istället och så gör vi någon som fixar det där och så ordnar vi det där. Alltså sjukvården kommer inte klappa ihop för att ett par stycken inte vill genomföra abort utan anser sitt uppdrag vara att ge liv istället. Men jag tror att man kanske måste vara försiktigare på ett mindre sjukhus. Jag tror också att vi har, bara som ett tillägg i det, jag tror att vi har ytterligare ett problem. Vi har trasslat till det för oss något fruktansvärt. Och det är att det finns en föreställning om att samvete måste få, eller samvetsfrihet måste få oönskade konsekvenser. Det betyder att om vi inser att abort alltid är ett etiskt dilemma, så kommer plötsligt steg två bli ett abortförbud. Så man klarar inte av att faktiskt acceptera att det finns problem, att vissa saker är svåra, att man behöver prata om dem, men att aborträtterna för den sakens skull fortfarande måste skyddas. De två bollarna kan vara svåra att hålla i luften samtidigt. Dessutom, som grädde på moset, så har Sverige blivit någon slags postmodernistisk högborg i betydelsen att det som upplevs som sant är sant. Och det blir ju jätteknepigt. Ja. Därför det betyder att vi, och det är väldigt nära besläktat då, därför att plötsligt då så har vi en kränkthetskultur som gör att alla är jättekränkta hela tiden och deras, nu hade vi nyligen här på Kulturhuset några vars samvete gjorde det svårt för dem att arbeta med någon utställning som de upplevde som rasistisk och de har gått till diskrimineringsombudsmannen och sådär. Så att vi har lagt på en massa raster på det där som gör att vi vet inte ens hur vi ska tala om för människor att du, det där är ditt problem, det tänker inte jag befatta mig med. Vill du jobba här för att göra det? Alltså vi har dragit det till en sån spets där vi så att säga har avväpnats åt själva från att hantera de här frågorna. Å ena sidan har vi svårt att prata med dem, å andra sidan är vi villiga att acceptera vilka dumheter som helst, därför vi har liksom köpt att alla har rätt till sin åsikt, och det har de ju, men allas åsikter är inte viktiga och att allas känslor måste man ta hänsyn till och allas, och det gör att det är komplicerat just nu. Det du berör, det var faktiskt ett ämne för samtalskvällen för några veckor sedan kring kränkta och rättshaverister, och det panelen kom fram till där, och som lite kanske också problemet bakom kan finnas bakom kvällens ämne, det är att det är så oerhört individcentrerat i vårt land. Det är min rätt och det är min åsikt och min uppfattning om vad som är sant. Kan det vara så? Vad tror du, Eli? Nej, men jag håller med dig att vi har trasslat till det för oss. Vi har gått från att vara homogent samhälle där man inte pratar så mycket om någonting. Vi har gått till ett samhälle där alla pratar om känslor utan att känna någonting. Mm. Till att inte riktigt förstå vad som egentligen händer med oss. Bejakas alla individuellas rättigheter. Mm. Och där allting ska handla om mig, här och nu. Och där ingen egentligen vågar säga någonting därför man inte vill bidra till någon annans kränkning. Mm. Och så kommer det här med samvetsfriheten in i bilden. Det fullständigt kaos som alla, och som väldigt många krafter också på ett väldigt cyniskt sätt utnyttjar för att splittra samhället på massa olika sätt eller driva sina egna agender. Och det gör de här frågorna väldigt svåra. Mm. Susanne? Ja, du sätter finger på någonting precis, jätteviktigt verkligen. Hur definierar man gränsen för den skyddsvärda samvetsfriheten i förhållande till allmän anarki så att säga?
där alla ska få tillåtelse att tycka och handla precis som man vill. Och när Europadomstolen provar de här frågorna, eller när diskrimineringsmannen, ombudsmannen gör detta, så handlar det ju om att de här samvetsfrihetsbärande åsikterna, de ska ju visas från den enskilda individen vara så djupgående. Alltså det är individen som måste visa att detta är en samvetsfråga. Det är inte bara en åsikt, tips som att man inte vill jobba med det ena och det andra, liksom, eller att man tycker det är tråkigt och så vidare. Utan detta är någonting då som den enskilda personen måste visa i förhållande till majoritetsnormen och majoritetssamhället. Och då hamnar man ju det som du var inne på tidigare, att det är kanske, och där blir det en inkonsekvens i att man kanske då lättare ser till samvetsövertygelse som grundas i religiösa åskådningar än i politiska åskådningar, till exempel. Så var det när det gällde allmän värnplikt. Om man då ville liksom göra vapenfri tjänst eller till och med totalvägra, så var ju den enda grupp som i lag var undan, alltså ursäktad på grund av samvetsskäl, var Jehovas vittne. Och också kunde man visa då genom att hänvisa till en religiös åskådning att det var lättare än om man hade en politisk åskådning som var utom pacifistisk grundad, men inte på religiösa skäl. Så det finns en slags olikhetsbedömning i bedömningsgrunderna kring hur man hanterar principerna. Och det har ju med de olika kulturella kontexterna att göra, där vi i Sverige, och det skriver jag om i boken också, att vi har en så långtgående och så långvarig sekularisering, så vi, när det då uppstår liksom övertygelser som är grundade på religiösa skäl, så blir de så där hypersynliga. Och det blir, ja, men då blir det nästan som att det blir en paradox i hela den här diskussionen. Så då måste de vara särskilt skyddsvärda eftersom de är så bizarra. och medan då samvetsfrihetsprinciper grundade politiska åskådningar kanske blir mer osynliggjorda eller liksom undanförklaras. Men det leder ju sin tur till att den här likabehandlingsprincipen kanske i praktiken inte blir likvärdig. Nej. Det är ju ett problem. Och det är ett problem. Och det där kanske är det liksom någon slags barnsjukdom i vår ovana vid att diskutera de här frågorna, för det har ju liksom poppat upp. Det var ju liksom på 70-talet med militärtjänst och vissa som hamnade i finken för man totalvägrade och så vidare. Men sen har det ju inte diskuterats överhuvudtaget samvetsfrågor före nu. Nej, men det här är ju precis, det här tycker jag du sätter fingret på någonting väldigt centralt, att det är enligt min mening naturligtvis helt oacceptabelt om just en religiös övertygelse särbehandlas i förhållande till en övertygelse som bygger på en annan livsåskådning än en religiös. Jag menar, till exempel min sekulär humanistiska livsåskådning kan leda till att det är något jag inte vill göra. Det måste ju behandlas på lika villkor som en religiös. Och jag tror inte heller att det riktigt är så i Sverige. Sen tycker jag det är jättekonstigt faktiskt, Elin, när du säger att i Sverige betyder religionsfrihet rätten att slippa religion. Alltså, religionsfrihet i Sverige betyder väl både rätten att utöva sin religion och rätten att välja att inte utöva religion om man så vill. Jag kan inte säga att det bara betyder det ena. Jag vet inte, du ska få kommentera snart, men det håller jag inte med om. Men jag skulle vilja ställa en fråga till er, och en väldigt konkret fråga. Om vi nu tar de här, vi kan ta två exempel för att göra det lite enklare. Muslimen som inte vill skaka hand med kvinnor, pingstvännen som inte vill skaka hand med homosexuella. Båda kan åberopa sin religion som argument för det här. Båda har valt en väldigt ovanlig tolkning av sin religion. De flesta muslimer skakar hand med kvinnor, de flesta pingstvänner skakar hand med homosexuella, så vitt jag vet. Tycker ni att diskrimineringsombudsmannen har ju drivit några sådana fall när det gäller muslimer, och det har dömts ut skadestånd i Sverige. Oavsett om ni tycker att skadestånd ska dömas ut eller inte, tycker ni att de två fallen ska behandlas lika ifrån domstolen eller när det gäller skadestånd? Eller inte lika? Vad tycker ni två om just det? Handskakningen och handskakning med kvinnor från en muslim och handskakning med homosexuella från pingstvänner. Ja, rimligtvis så tycker jag att det ska göra det. Alltså jag förstår inte riktigt varför det inte skulle vara så.
att de behandlas lika. En liten kommentar till det där med religionsfrihet. Jag tror att du missförstod mig. Det är klart att lagen om religionsfrihet säger en sak, men när man talar med människor, den allmänna hållningen om Sverige, om idén som Sverige som ett sekulärt land i första hand, leder ofta till att man stöter på uppfattningen att man vill slippa liksom, att religion är något man ska sköta i hemmen. Det ska helst inte synas på gator och torg. Men jag vill gå in i det här med att det är klart att du som att religiösa inte kan ha mer rättigheter än sekulära, men det måste också gälla tvärtom. Och jag vill ta upp några exempel på hur man kan hantera samvetsfrihet konkret och så sen se om man kan applicera det på något sätt, eftersom armén kom upp på lite annat. Ett annat exempel som jag har tagit tidigare, det är Marta Nussbaums bok. Susanne har hört mig säga det här förr, men det var en polisstation i New York där regeln var den att man skulle vara rakad, alltså man skulle inte ha någon hårbeklädnad i ansiktet i uniformen. Och en polis kom ett läkarintyg som visade att han hade ovanligt känslig hud, han kunde inte raka sig, så han fick tillstånd då att ha skägg. Och det kom ju ganska snart en annan kille då, en muslim som också ville ha skägg. Och han fick nej, därför det var inte av medicinska skäl. Och det gick till högsta domstolen. Högsta domstolen dömde att om man har tillåtit skägg av en anledning måste man tillåta skägg även av en annan anledning. Och det svarar väl lite på den principen som du är ute efter, fast också åt andra hållet. Alltså att om det är så att sekulära eller icke-religiösa ska skamma rättigheter som religiösa, så måste även religiösa få samma rättigheter som icke-religiösa. Där är vi helt överens. Om konsekvensen blir densamma. Jag håller helt med dig. Ett annat sätt att hantera det på det här med armén och så, det finns ett exempel, det finns ju flera exempel av samvetsfrihet när det gäller Israels armé exempelvis. Men ett exempel som var väldigt intressant, det var en högt uppsatt officer för ett pansarregemente som vägrade tjänstgöra på Västbanken. Och han förklarade varför han inte ville tjänstgöra på Västbanken och hur han inte ville tjänstgöra på Västbanken, och ställdes naturligtvis inför militärrätt. Och efter ett par resonemang så erbjöds han då att få ett pansarregemente på Golanhöjderna istället, vilket han tackade ja till därför det korresponderade med hans idé. Och så fortsatte han sin militärtjänst fast på Golanhöjderna och slapp Västbanken. Det har ju inte fått den israeliska armén att klappa ihop. Och det jag menar med det här med samvetsfrihet och den situation vi befinner oss i, det är det att jag tror att för att det ska funka, oavsett om det är här eller någon annanstans, så måste utgångspunkten också vara den att de som åberopar samvetsfriheten också lever med någon slags idé om vad deras ansvar är som medborgare. Det där tror jag är lite knepigt i Sverige just nu. Alltså det medborgaransvaret, vad har du som medborgare för ansvar för att det här samhället ändå hänger ihop? Liksom, hur tänker du dig som en del av ett större sammanhang? Den här jag-centreringen, den har ju blivit så att allting, sammanhanget är jag. Jag är inte en del av ett sammanhang. Och allting cirklar naturligtvis runt mig hela tiden. I en sån miljö så blir samhällsfriheten nästan omöjlig. Men om du har en miljö där individers uppfattning om att vara en del av ett sammanhang där man också har ett ansvar för att sammanhanget ska fungera, då tror jag också att det är mycket, mycket lättare. Jag tror inte, där är jag inte säker på att vi har kommit så långt än. Det där kontraktet, tänker jag, det är ju ömsesidigt också, för man kan ju också, om nu samhället förändras, så kan ju inte den enskilda individen tänka sig att alla andra ska anpassas efter mig. Så kan det inte vara. Å andra sidan, hur mycket kan vi göra av pragmatiska lösningar för att till exempel omorganisera arbetslivet så det kan fungera ändå, fast på ett lite annat sätt? Kan vi liksom tänka oss att organisera sjukvården på ett lite annat sätt än vad den är idag för att tillgodose en mer större mångfald, till exempel? Jag vill också besvara din fråga, ja, för att du inte tror att jag försöker smita undan. Det är bra. Och det har jag, då tänker jag så här. Svaret på den frågan om den handskakning med homosexuella eller med kvinnor, det beror ju på den enskildes samvetsskäl. Det är det man prövar. Båda åberopar inte, sin religion. Ja, precis. Och då är det ju som inte, det är inte handlingen i sig som prövar. Man kan säga, man prövar ju handlingen i förhållande till
det konkurrerande intresset eller den eventuella kränkning eller frihetsinskränkning som den andra parten drabbas av. Och då, i det fallet skulle man väl säga om deras samvetsskäl var likvärdiga, så måste ju konsekvensen av handlingen bedömas likvärdig. Jo, men hur bedömer man om de likvärdiga då? Alltså båda åberopar sin religion. Ja. Och pingstvännen säger att homosexualitet är synd. Jag vill liksom inte, jag skakar inte hand med det. Det är en viktig symbol för mig. Muslimen säger kanske att kvinnor är, åtminstone en gång i månaden är orena. Jag vet inte om det är just då. Så att jag, precis, det är ju ett argument som används i en muslimsk kontext. Av vissa, av få, men av vissa. Ja. Bör domstolen döma lika i dessa två? Ja, det tycker jag. Okay. Får jag ställa en följd? Om de kan visa att deras samhällsskäl grundas i den övertygelsen. Får jag fråga så här då? Tror ni att en domstol i Sverige skulle döma de här två fallen lika? Nej. Okay. Nej, det var egentligen min poäng. Men jag vill bara en liten Absolut. Avslutande mening till det här, det jag sa tidigare om samvetsfred och medborgerligt ansvar. Anledningen till att få återgå, att alltså motivera varför jag tror att vi har ett problem med det i Sverige, det är uppfattningen om att det är staten som ska lösa problemet. Vi är väldigt statsfixerade i att staten, om det ska fungera så är det staten som ska åtgärda det. Det vill säga, jag behöver inte ta ett ansvar. Så det innebär att sån här lösning som Israels armé exempelvis, där man är lyhörd för det här, kan vara svårare i Sverige eftersom man inte nödvändigtvis behöver uppfatta det som att svenska medborgare känner att sig själva vara bärare av ett ansvar för att få det svenska samhället att fungera, liksom att man okej, då tar jag ett regiment på Golanhöjderna istället, därför samhället måste ju ändå fungera, väl? Att en massa andra tomtenissar hoppar på det här och säger, men jag vill tjänstgöra på månen liksom, därför att det, utan att man verkligen förstår att man har ett ansvar som individ, och där tror jag kan vara lite svårt att förmedla eller uppnå. Klockan är 8 här och det här är ju oerhört intressant och väldigt svårt. Jag tycker det var intressant, Svenska kyrkan nämndes här och Christer frågade om det här med distinktionen mellan man gör ena bedömningen för kvinnor och andra för homosexuella. Det är ju precis omvänt Svenska kyrkan. För där fanns en samvetsklausul när det gäller vigning av kvinnor till tjänst i präster. Men den avskaffades, men det finns en nu för... Alltså att viga samkönade äktenskap. Så det är lite om... Det är intressant. Ja, apropå Christers exempel här. Fast en sak, Michael, om det är rätt intressant. Ja. Och det här är verkligen ingen vetenskaplig analys, utan det är magkänsla. Men jag har en känsla av att i den svenska samhällsdebatten eller liksom bland journalister och sådär i Sverige i största allmänhet, att man har mycket lättare att göra sig lite löjlig över präster i Svenska kyrkan som är kvinnoprästmotståndare. Än man är över katolska präster som säger samma sak, nämligen att vi ska inte ha kvinnliga präster. Alltså att man raljerar mycket mer med svenskkyrkliga präster som är kvinnoprästmotståndare än katolska präster som är, vilket är rätt intressant. Vad är din gissning? Vad kan det bero på? Ja, därför att det katolska anses lite mer främmande. Svenska kyrkan är ju liksom vår folkkyrka, och där ska det banne mig vara jämställt och ordning och reda och ganska sekulärt. Intressant. Nu ska vi släppa in publikens frågor här. Kommer eutanasi, dödshjälp, att bli möjlig i Sverige inom några år? Är det sannolikt att läkare då kan komma att omfattas av en samvetsklausul? Vad säger Christer Sturmark? Jag tror att det kommer legaliseras någon form av dödshjälp i Sverige. Jag både hoppas det och jag tror det. Jag kan tänka mig att man behöver införa åtminstone en temporär samvetsklausul, eftersom när man har blivit läkare i ett skede när det inte är tillåtet och man ändrar lagen, så måste man åtminstone ha en övergångssamvetsfrihet, så att säga. Sen om den ska vara permanent eller inte, det kan man diskutera. Men, ja. Det hade man ju fallit med kvinnliga präster, nu dra upp det exemplet. För då fick man utvärdera den samvetsklausulen och det visade sig att det var inte så många som gillade den. Susanne? Jag tror också att det kommer. Svårt att säga hur lång tid, men det tror jag. Däremot så tror jag att det kommer organiseras på ett annat sätt än till exempel aborter på kvinnokliniker. Det kommer vara så att man har särskilda kliniker för eutanasi
Och de läkare då som arbetar med aktiv dödshjälp kommer ju söka sig till de klinikerna. Mm. Det kommer inte vara så där allmänt. Man kan gå in på närmsta vårdcentral och ge mig en shot. Liksom och det kanske inte blir så där jättestort problem, Christer, som du tror. Nej. Att det går att lösa med lite pragmatism. Och... Ja, det tror jag. Det stora problemet är ju att regeringen inte vågar ens tillsätta en utredning i frågan. Det är ju beröringsskräck med dödshjälpsfrågan i Sverige. Eli? Nu kom jag på det. Jag tror att flera av de här frågorna, framförallt i det finns på alla olika politiska håll, men det finns även i liberala kretsar idén om att man ska hålla sig, vill man vara religiös så får man göra det hemma, har man andra egenheter ska man hålla det hemma, slöjan. Det finns en massa föreställningar om att har människor kommit hit och vill vissa saker, då ska de ta med 17 göra som vi säger åt dem. Det finns en anpassningsiver och man har någon slags föreställning om att man har hittat det bästa, riktigaste systemet för att ge alla de rättigheter de vill ha och samtidigt få ett land att fungera. Jag tror att det behövs ett större mått av ödmjukhet och verkligen se vad toleransens gränser egentligen går. Därför jag tror att det här med fikandet och det här med vegetarianen och mycket av det där är ryggmärgsreflexer som kommer av en oro för att allting håller på att gå åt pipan. Mm. Jag tycker man ska förbjuda fikandet istället. Ja, precis. Nej, men att man liksom inte kan se Nej, men jag tror. Sin egen, alltså hur att man egentligen kräver av någon annan att inte göra något som man själv hela tiden ägnas åt. När bjälken i det egna ögat, vi är inget bra på det. Alltså. Mm. Nej, det är ju gammal erfarenhet. Jag skulle fråga dig, Christer Sturmark, vad är ditt recept då som sekulärhumanist på att komma till rätta med de här problemen? För någonstans förstår jag på dig att du tycker det är fullt rimligt att man inom ramen för sin religion kan säga ja och nej till när man hamnar i samvetskonflikt, till exempel ett sjukhus. Ja, alltså inom ramen för sina övertygelser och sin livsåskådning, och där jag menar alltså att inte religion ska ha en särställning alls. Men du menar att det ska finnas någon form av, inte straff är ett svårt ord, men repressalier eller nej, konsekvens? Nej, i många fall är det ju helt utan konsekvenser. Det jag säger är bara att man kan inte begära att det alltid ska vara utan konsekvenser att följa sitt samvete eller sin övertygelse. Och en sådan konsekvens menar du skulle kunna vara att bli av med jobbet? Ja, alltså i vissa jobb så kanske det inte går att vägra skaka hand till exempel. Medan i andra jobb så kan jag tänka mig att det går alldeles utmärkt att vägra skaka hand. I vissa jobb kanske det inte går att ha en niqab. I andra jobb går det alldeles utmärkt att ha en niqab och så vidare. Mm. Klockan är 7:15. Vi ska avrunda så att jag får be inledarna i panelen om kvällens slutord. Och när man undrar vad är då ett sådant slutord, så brukar jag säga att vad vill ni säga till auditoriet som inledare om de har glömt allt annat ni har sagt ikväll? Varsågoda. Jag kan passa på att påminna om att man gärna får köpa böckerna här. Alltså Susanne Vigårds Yngvessons bok Frihet och samvete, 49 kronor, och Elis bok Religionen i demokratin, ett politiskt dilemmas återkomst, 200 kronor, innan ni passerar utgången. Är det typ en mening eller? Hur mycket ska det vara? Kort. Man kan trycka på en t-shirt, det ska inte vara längre. Vi får börja. Jag tänkte Susanne skulle få sluta. Ja, det tror jag också är klokt, som får det sista ordet. Det blir bra då. Kan hon rätta till våra dumheter. Men jag tänker att jag skulle nog bara vilja att människor var lite mindre oroliga. Det tror jag är bra. Att inte vara så rädd för att allting blir kaos om vi inte gör det precis som vi alltid gjort det tidigare.
Det är väl så jag tänker. Tack. Christer Sturmark. Nej, men det håller jag med om. Men jag tror att vi verkar vara överens om att det är ganska kaotiskt nu. Vi tror alla att en domstol och så vidare skulle agera inkonsekvent i de här frågorna. Vi behöver ha en friskare diskussion om detta för att liksom klarna denna dimman. Men det har vi ju börjat med nu idag, så att det kanske kan fortgå. Vi är ju nära ett sjukhus och en högskola. Jag tror det ska vara alldeles fullt här som, av personer som var engagerade i frågan. Susanne, du får kvällens sista slutord där. Ja, men jag slutar väl där jag började någonstans. Mm. Att jag betraktar samvetsfrihetsfrågor som ett friskhetstecken. Jag tycker det är lite oroande läge, men det är friskt och Sverige kommer förändras, och det här kommer samvetsfrihetsfrågorna är här för att stanna för en ganska lång tid framöver. Vi kommer ha fler debatter om detta på Ersta, i Bringsalen och på andra ställen. Det hoppas vi, och det var kvällens slutord, och därmed säger vi tack till Susanne Vigårds Yngvesson, Eli Gönder och Christer Sturmark. En varm applåd för er. Tack. Och välkomna tillbaka till Sankta Katarina stiftelsen.